Midt på dagen. Nei, men hallå der! Altså, jeg tok en liten svensk vri nå. Varmt velkomna til denne sendingen. Og grunnen til at jeg gjør det, det fordi at i dag står jeg her med den svenske flaggan, men det ikke svenske flaggans dag, nei, det den svenske nasjonaldagen. Og her står jeg, Liv Søde Kalvig, og har forberedt en bra sending sammen med Nick, min gode teknikervenn her i studio. Og vi fokuserer på Sverige i dag. Vi har lyst til å velsigne Sverige, vi har lyst til å bli bedre kjent med noen svenske gjester. Så i denne sendingen så kommer det til å være masse bra svensk lovsang, og vi skal snakke med TV-sjef Kristina Sengsvall. Hun en herlig dame som har tatt over stafettpinnen etter vår forrige TV-sjef. Og så skal jeg også snakke med en svensk evangelist, men også en som jobber med svensk TV. Han jobber for TV-Vision Sverige faktisk, og han heter Josef Barkenbom, og han må vel være den mest frimodige kristne fyren i hele Sverige. Han har vært igjennom noen kontroverser, fordi han har uttalt seg om det å leve i synd og leve som homofil. Samtidig så sier han veldig tydelig at han elsker de homofile, og det vet jeg at han gjør. Han har venner som lever som homofile, og han bare preker Guds ord og sannheter, og selvfølgelig blir det kontroverser av det. I tillegg så skal vi snart få en liten hilsen fra Ketty Demeter. Hun også ansatt av Vision Sverige, og hun var nylig med Jan Hanvold til Moldova og gjorde små reportasjer der. Jeg lurer på om vi kanskje skal begynne med den lille hilsenen fra henne, ja. Nick, vi snurrer film av Ketty Demeter. Vær så god. Hej alla, vi vill bara önska en glad nationaldag här. Det är Sveriges nationaldag idag. Och vi vill bara önska er allihopa en riktigt fin och välsignad dag idag. Och vi ber om ett välsignat år som ligger framför här också. Gud välsigne er! Ja, tack. Då tar vi emot den välsignelsen. Och ja, vi bara önskar dig som sitter där hemma en fantastisk fin dag, og enten om det regner eller snør, holdt jeg på å si, eller solskinn, så vet vi at Gud med oss. Og på denne torsdagen så håper jeg du bare kjenner på en glede over å være født, og over å være til, og en glede over å være frelst. Og du som ikke frelst, du kan også kjenne på en glede, og du kan ta imot frelse også i løpet av sendingen. Så det blir en veldig spennende sending. Nå må jeg bare kikke litt ned på arket mitt og se om jeg har fått med meg alle de herlige gjestene. Yes. Jeg skal også snakke med en som heter Fredrik Götze. Han en svenske som misjonær til Kuba. Så han bor i Norge, nærmere bestemt Mo i Rana, ja det skal vi nøste opp i hvor han bor igjen. Og så i tillegg skal vi snakke med en nordkvinne som bor i Uppsala, altså en svenske i Norge og en nordkvinne i Sverige, i tillegg til Kristina Sengsvold og Josef Barkenbom da altså. Så jeg håper du kommer til å kose deg sammen med oss, og ja, len deg tilbake og nyt den svenske nasjonalsangen Du gamla, du fria. Ja, altså man blir jo bare glad av å se på Guds frie natur og den nydelige unge kvinnen der med den svenske nasjonaldrakten og nydelig blå himmel og nei, det bare herlig. Så vet vi jo at det jo ingen som feirer nasjonaldagen som oss, det vet vi. Men svenskene, de selvfølgelig har noe å lære oss, men de vi kan glede oss på hverandres vegne. Jeg vet at de feirer jo ikke på samme måte, men de har vel noen skikker. Vi skal finne ut av det, hva de vokst opp med. Men vi har jo også planlagt en quiz for dere, og denne dagen, den 6. juni altså, så lyder spørsmålet som følger. Hva het Josefs to sønner? Jeg skal ikke si hvor det står hen, men det står et sted i Bibelen.
Og det er spennende å høre og kunne også slektstavlene. Så vi må ikke glemme det. Og Josef, han var en herlig fyr. Det var en fyr som tålte og led mye ondt før han ble satt som, hva skal jeg si, leder. Og det er jo gjerne sånn at man har en vei å gå, men ja, forhåpentligvis så blir man ikke satt inn i fengsel på veien. Men i alle fall, vi skal minnes Josef litt i dag, og derav dette spørsmålet. Og vet du svaret på det, så sender du det til 2210 med kodord MPD, og så skriver du svaret altså, og så sender du navnet ditt, og så sender du med adressa di, sånn at vi vet hvor vi skal sende denne boken. Og i dag så er det denne boken som er premie for quizspørsmålet. En brann i hjertet, min eventyrlige reise inn i et liv i bønn. Min eventyrlige reise inn i et liv i bønn. Og Andreas Nordli, som er leder for Ungdom i oppdrag, Andreas Nordli, han har skrevet «Dette er en av de beste bøkene jeg har lest». Så hvis du tar Andreas Nordli, leder av Ungdom i oppdrag, på ordet, så vil du være med og tevle om denne boken. Vi må jo ha litt mer kunnskap, kanskje. Johannes Hartel er den skrevet av. Jeg vet ikke helt hvem det er, men det kan vi finne ut siden. Dette er i hvert fall en bok som handler om bønn og en eventyrlig reise inn i bønnens liv. Det er jo fantastisk. Denne boken vil overraske deg på mange måter, skriver Morten Edvardsen, pastor i Tønsberg Frikirke. Du finner ingen tre steg til et mer effektivt bønneliv her, men Johannes Hartel gir deg et møte med eget liv og egen lengsel, velsignet fri for åndelig forfengelighet og med en ærlighet som trekker deg inn i fortellingen. For alle som ønsker å trenge dypere inn i bønnens mysterium og gleder, vil boka være til stor hjelp. Det var et par anbefalinger av denne boka, altså. En brann i hjertet, min eventyrlige reise inn i et liv i bønn. Oi, den skal vi se. Jeg kan ikke si at det svenske flagget kom i veien. Nei. Men dere, så vet du svaret på spørsmålet, så sender du inn, og så er du med i trekningen. Og kanskje du også med den boka her får en brann i hjertet, hvem vet? Det blir i alle fall spennende. Vi er straks på lufta, vi, med vår første gjest Fredrik Gøtse, men aller først så skal vi høre en herlig sang fra Livets Ord. Og det er en sang som gjør meg også i godt humør. Den er skikkelig sterk, og den heter «Kom, Helig Ande». Vær så god. Ja, det var Livets Ord det med «Kom, Helig Ande», og ja, selv om det var en låt fra 1997, så fortsatt like herlig og aktuell i dag. Da har jeg den glede og ære av å ønske velkommen til en herlig fyr som nettopp har kommet hjem fra Kuba. Hjertelig velkommen til deg, Fredrik Gøtse. Takk så mye, takk så mye. Du, aller først, hur känns det at hva kan jeg säga hemma om du känner dig hemma i Norge? Ja, jeg känner mig väldigt hemma i Norge faktiskt, det måste jag säga. Det har blivit mitt hem. Och det har blivit mitt andliga hem kan jag säga också. Så att det känns som att komma hem till mor. Tryggt och lugnt och mat i kylskåpet. Ja, det tycker jag är så härligt. Och ja. och Kuba då, är det älskarinnan eller hur känns det? Ja, kan man säga det är ett eldigt äktenskap. Ena dagen så tänker jag hur hamnar jag här? Jag vill bara åka hem igen. Och så nästa dag så tänker jag det är så fint här och romansen blomstrar, så att det är, eller så går man på ett eldigt möte och så känner man det här är verkligen hemma, så att ja, jag kan säga Norge är mamma och Kuba är frugan då, om vi säger så. Ja, det tycker jag är så roligt. Och så vet jag ju, har ju varit där, besökt dig och varit där med min make, och så tyckte jag det var, du vet, det livet som är i menigheten där, sån speciellt i lovsangen när man synger och dansar och klappar, alltså det är lite mer än det man får hemma i Norge, eller?
Ja, alltså, men jag har kommit över det där lite grann, för ofta tycker jag hör folk som är ute på mission eller på arbeten och sådär, så, ah, det är så dött i Sverige eller Norge och folk är så stel och sådär, men jag har ändrat mig lite, jag har kommit fram till att det är vår kultur, vi är såna här, och jag tycker inte att vi ska tvinga oss att hoppa och dansa om det inte är så, utan jag kan även uppskatta ett lugnt fint möte här också, det är bara fint på olika sätt om man säger så. Ja, men det hörs ut som en vis en vis beslut, alltså man liksom uppskattar det som finns där och sen så uppskattar man det som finns här. Ja, precis, men man ska nog inte tvinga på en kultur där den liksom inte kommer ifrån. Visst, det är jättetrevligt om vi får ett livligt möte här också, det är inte det jag säger. Men samtidigt tycker jag inte vi ska tro att folk som sitter still och lyssnar är oandliga på något sätt, om du förstår vad jag menar. Mm, väldigt bra, väldigt bra. Men du, jag står här med svenska flaggan och firar lite själv. Alltså det är ju Sveriges nationaldag idag. Jag måste bara säga grattis. Tackar, tackar, tackar. Mm. Och så är jag lite nyfiken då, för i Norge så firar vi ganska rejält. Och så tänker jag, vad är du vant med? Vilket firande från Sverige är du van vid? Ska jag vara riktigt ärlig så minns jag faktiskt när de tog upp det här i Sverige att vi skulle få 6 juni som nationaldag då. Och det skulle bli, från början så var det inte ens en fridag, utan det var en vanlig arbetsdag. Så att jag skulle säga Norge, eller säga Sverige har mycket att lära av Norge och fira sitt land. Och jag tycker att vi i Skandinavien kanske, Norge är bättre än Sverige, men jag tycker att vi är väldigt lätt för att nedvärdera vårt eget land. Vi har mycket att vara stolt över, både Norge och Sverige och Skandinavien, men vi är väldigt lätt för att liksom lyssna på jantelag, nej men inte väl vi, och vinter ska vi väl, och tänk om någon tar illa upp om jag hissar flaggan eller liknande. Och det tycker jag nog att Sverige borde försöka komma ifrån lite grann. Du frågar vad jag är van vid med firande då. Jag ska vara ärlig och säga att jag inte var van vid någonting. Jag tror att jag fick att vi åt kanelbulle och lite kaffe och sådär hemma, men inte någon vifta med flaggor eller ute på torget. Så det inte vad jag minns i alla fall. Men det var ett fika i alla fall. ja men det har man nästan jämt, så att det var inte så väldigt. Men jag har lite sådär, men jag minns ingen, jag har inga barndomsminnen från att 6 juni så gjorde vi det. Jag kommer inte ihåg något sånt om jag ska vara ärlig faktiskt. Nej, jag förstår. Men vad fika, det är liksom, det är kaffe och kakor liksom, sån efterrätt efter middagen, eller? Ja, det kan ju vara lite när som helst. Det där fika är bara ett ord som vi brukar när vi dricker kaffe och sitter ner och snackar lite. Det kan vara efter maten, det kan vara på längs vägen på en resa eller någonting så där, men nu när jag tänker efter så tror jag nästan att vi har haft mycket mer midsommarafton som typ Sverige, då viftar folk med flagg och dansar runt midsommarstången och sånt där, men just 6 juni minns jag inga ceremonier liksom. Nej, jag förstår. Nej, men alltså det är bara intressant att höra. Men nå, alltså du har inte varit hemma länge. Hur känns det, alltså du kommer från en annan kultur, du har varit där i 6 månader. Det är mycket folk, alla är utomhus i gatorna, och du jag vet ju att du är en person som vi säger på norska, på engelska, you love on people. Du är en som går runt och älskar människor, visar kärlek, hälsar på alla, ber för folk i gatorna, ber med frälsning till folk. Alltså hur känns det att vara hemma? Saknar du eller tänker du att det var gott? Nu får jag liksom lite ledig tid. Eller hur känns alltså, jag har ju precis gått på nattpasset på mitt jobb, så jag börjar ju 4 på morgonen, så det är klart man är lite sliten ibland. Men samtidigt, jag ska inte ljuga, så visst är det skönt att vara hemma i Norge också. Allt jag vill ha finns i butiken. Vill jag steka med ett ägg på morgonen så finns det. Jag behöver liksom inte stå i kö 5 timmar för att få ett ägg. Det är ju ganska skönt då. Mm. Och sådär. Men sen känner jag väl, och jag har ju fantastiska fina bröder och systrar i menigheterna runt om här i Norge, och vilket jag ska försöka att besöka under den här tiden jag är hemma då. Och det är ju jättefint att få koppla ihop med kristna bröder och systrar och menigheter här i Norge. Det uppskattar jag väldigt mycket faktiskt. Och få se de fina platserna som är här.
Men jag känner i hjärtat att Kuba är där jag jobbar andligt, om man säger så. Mm. Här jobbar jag rent fysiskt, om man säger. Ja, för det är ju fantastisk hvordan Gud kan bruke en menneske. Du har jo en fortid som kan man säga kriminell? Ja, ja, på andra sidan lagen då, om vi säger så. Jag vill inte, jag tycker inte om att skylta så mycket med det där, men ja, det var väl lite stökigt. Det var lite stökigt, ja. Du levde och tog några lite sådana här olika och det var liksom inte helt stuerent som vi säger här på norsk. Och så lärde du dig spansk under den tiden och så efterhvert så blev du mött av Gud. Och så blir du brukt med de kvaliteterna du har, de talangene du har. Og spesielt med det spanske språket. Du er jo nesten som en innfødt i Kuba, eller på Kuba. Det var jo flere der som spurte, er du kuban eller? Og det er jo litt kult at du bare glir rett inn i den kubanske kulturen og oppskatter den. Og, ja, og kanskje hvis ikke du hadde hatt den bakgrunnen du hadde, så jeg vet ikke, man måtte jo, det er jo et helt annorlunda samhälle. Det er jo som du sier, det er jo du vet ikke hva slags mat du kanskje eter neste dag. Fortell, berett deg litt om livet på Kuba som misjonær. Ja, først vil jeg bare si at jeg tror at Gud er jo, som vi bruker si, en gentleman. Han forandrer oss ikke så mye som vi tror. Jeg var redd for å bli frelst, for jeg trodde jeg skulle bli noen som jeg ikke tykte om, så å si. Men han använder jo det, de talentene vi har, og så använder han det på et bra sätt. Så även om du har lært deg noen ting for å være dålig eller gör negativa saker så kan han bruka det till positivt. Och där är bland språket då som jag använde förr i tiden för annat som jag idag kan både predika och prata med folk då. Så det är ju den biten då. Och så tänker jag att jag tror att när du känner kärlek för en plats eller du brinner för en plats så Gud gör att du platsar in där. Du känner dig hemma där. Du känner att du passar in där. Du känner att kulturen passar dig. Temperamentet passar dig. Och då anser jag att man är på rätt plats. Och du såg ju själv när vi var på Kuba att man känner att man blir vägledd när man är på rätt plats. Att vi hittar personer som i princip skulle vara omöjligt att finna på Kuba. Som eran vän där. Som vi blev liksom ledda och så. Så jag känner att jag är på rätt plats där. Ja. Livet i Kuba är mycket, man får lära sig mycket tålamod. Man måste lära sig att vara avslappnad och inte ta sig själv på för stort allvar, skulle jag säga. Mm. Det är det du sitter igen med efter den resan du har gjort nu de 6 månaderna. Det tycker jag är underbart. Fredrik, du har också ganska tätt när kontakt med Bibelsällskapet där nere på Kuba. Vad är det du planerar eller står i tillsammans med dem? Nej, jag har ju fått väldigt fin kontakt med han mannen då som heter Alan som är ansvarig för bibelutdelningen. Han är chef då för all bibelutdelning på Kuba och det är väldigt stor brist på biblar på Kuba men samtidigt är det väldigt stor väckelse. Så hungern efter biblar är väldigt stor då. Och jag har känt efterhand att jag skulle vilja stötta den här missionen då och få ut biblar till folk för Guds ord är väldigt viktigt att ta del av. För annars blir du liksom kan man säga väldigt beroende av pastorn eller vad den individen som predikar för dig säger om du inte har kunskap själv. Så jag anser att väckelse med Bibel är väldigt viktigt för att kunna själv ta reda på vad det står. Och då har jag fått kontakt med honom och det, på östra sidan ön är väldigt fattigt och man får inte trycka biblar på Kuba. Så det måste komma utifrån och distribueras av då Bibelsällskapet. Så min tanke är att hjälpa då fattiga menigheter på andra sidan ön. Och jag tänkte köpa upp massa biblar i kartonger och köra ut i menigheten. Fantastiskt, underbart. Ja, men det tycker jag är superkul. Jag bara känner nu att vi skulle ju absolut ha visat den där dokumentären som vi gjorde på dig som varer i 33 minuter. Men vi har ju visat den en gång i Oslo Live, men vi måste säkert visa den igen om gång. För det är ju ett ganska... Det är ganska intressant och kul att titta på. Det är ju väldigt inspirerande också för andra att se wow, kan man verkligen resa ut? Och så är det säkert någon som tänker att Kuba, det är farligt att vara där.
Bare litt sånn kort. Kjenner du deg trygg på Kuba? Altså, ja, det gjør jeg faktisk. Jeg skulle si at det er et av de beste länderna att vara i Sydamerika eller Latinamerika då skulle jag säga. Sen finns det ju andra saker som är väldigt komplicerade där som jag inte går in på här då, men ja, man får alltid tänka sig för och annars säkerhet för personliga del så är det bara att göra saker som man gör överallt. Gå inte ut på natten, tänk på vart du går, bär inte på dig för mycket pengar. Ja, det är såna här vanliga basic grejer. Men det finns andra saker som är komplicerade där då, men ja, man lär sig efterhand. Ja, och ett sista salut eller vad ska jag säga fråga. Alltså du har ju varit med om att be med flera till frälsning och det är superstarkt och du har också varit en andlig bror. Du har de har blivit dina lärjungar på ett sätt. Alltså de blir dina alltså de efterföljare av Jesus för du lärer dem upp. Fredrik, vad härligt. Berätta kort hur känns det liksom att leda någon till Kristus? Ja, det är ju fantastiskt och alltså effekterna som du får av, alltså det är inte bara att en människa blir frälst och så räknar jag av en siffra i en bok att nu har jag frälst en till, utan det som jag tycker är fantastiskt är att få följa med på den här människans resa och se hur livet rättar upp sig. Som, liksom, det kan vara allt från arbetslöshet till stoffmissbruk till negativa saker i livet och följa med och se hur den här människan blir återupprest. Det tycker jag är mer viktigt för mig än att se en siffra till att jag har frälst liksom, ännu en person. Liksom. Jag upplever att det är lätt att folk fastnar i siffror istället för kvalitet av det man har gjort. Ja, men det, och jag skulle bara vilja uppmuntra folk att man behöver inte alltid liksom vara bra på predika eller dela Guds ord och sådär. Utan det jag har sett är ofta, att, som jag var ett kort exempel, var att jag hjälpte en man, en nabo, som hade fått löständer, eller han hade blivit av med alla tänder och hjälpte till att få löständer till honom och proteser och sådär. Och det, hans bror satt bara och lyssnade hela tiden när jag pratade med den här mannen och jag hjälpte den här mannen och sådär. Och så helt plötsligt sa han bara, jag vill bli frälst, och jag har liksom aldrig diskuterat Gud med honom utan han har bara suttit bredvid och lyssnat. Så jag tror att vi kan, jag tror att vi kan evangelisera med våra handlingar ibland lika väl som med ord. Härligt, en bra avslutning där på den här samtalen. Vi kommer helt säkert till att höra och både se och höra dig mer. Fredrik Götze, grattis med dagen och grattis med att vara hemma, och vi syns. Tack för idag. Ja, tack så mycket. Ha det gott. Hej Norge. Ha det. Ja, härligt. Härligt. Vi ska fortsätta vi med både svenska gäster och svensk låtsang, och då tänkte jag vi skulle höra Sebastian Stakset med sangen Förlåt. Yes, Filippebrevet 4:13 skulle jag säga. Allt förmå jag i honom som ger mig kraft. Härligt. Jag har ju gått på bibelskola i Sverige, så det var ju tvunget att liksom lägga om språket, för ellers hade de inte förstått vad jag sa på jobben, för jag jobbar ju som sjuksköterska där i Stockholm, och ja, jag var ju tvungen att göra det också, men man måste ha lite pengar in. Och jag lärde det ordet på förhand av faren min. Vet du vad sykepleier är på svensk? Så jag måste träna på sida. Sjuksköterska. I alla fall, här står vi och firar den svenska nationaldagen. Och med oss efterhvert så ska vi snacka med tv-chef Kristina Svengsvold. Och vi sitter och fikar lite, som vi snackade om tidigare. Vad är en fika? Kaffe och kake. Så det sitter vi och har här lite ute. Men i alla fall, vi har en annan kollega som heter Hans Jakob Bekken. Och han har gjort en naturskön serie i en del år nå, som heter Naturfilosofen. Och idag så ska vi se vad han har förberett. Mån tro om det har något med en liten spurv att göra. Varsågod. Naturfilosofen. Ja, da er det sivspurven som kanskje er den mest fremtredende
av fuglene og lydene vi hører her ute på Fiskumvannet denne litt sene formiddagen. Mens myrulla da står og svaier i sivkanten her, og sivspurven da, den har jo navnet, den trives jo veldig godt der det er siv naturligvis. Så, men han viser seg ikke så lett. Du ser av og til at han flytter seg raskt mellom de forskjellige stedene her, men det er altså en sivspurv, ganske pen av utseende også faktisk. Ja, det var da på greinene rett bak meg det, at det sivspurven satt og sang. Der viste den seg ganske tydelig for oss, men jeg har ikke fotoapparat med, og det er jo ganske typisk. En opplevelse uansett. Ja, jeg har et fotoalbum her, men ja, her ligger en orrhane også som jeg har skutt faktisk, og en rotte. Og pappa med abbor og jeg i kano i mørket og bare velstand. Men det er sivspurven som jeg mente at jeg hadde. Ja, her har vi den. Her har vi sivspurven. Oi, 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 har du sett for et bilde? Altså tatt i steinalderen, den gangen man brukte film. Og fremkalte 24 bilder, ventet i 3 måneder på å få bildene, men i dag er det jo mye enklere. Ja, tenk på Guds frie natur, og apropos du gamle og du frie, men i alle fall herlig å se på naturbilder alltid, som Hans Jakob Bekken er så lidenskapelig opptatt av. Guds frie natur, det synes jeg er fantastisk, det er til inspirasjon for oss alle. Og ja, et lite apropos der med hvordan det var før i tida, når vi fremkalte bilder på den lokale fotobutikken og måtte vente i 2-3 uker på å få de fremkalt, og den spenningen det var å alltid åpne en ny sånn konvolutt med bilder. Og nå er det jo så mye enklere, du får jo bilder flash med en gang, og kanskje blitt litt for lettvint, men i hvert fall den gleden over et godt bilde, og kanskje skuffelsen over et dårlighet, det var tider det. Dere, vi promoterer litt og reklamerer litt for de produktene vi selger her i webshoppen, altså i butikken, nettbutikk heter det på norsk, til Visjon Norge, og denne gangen så er det reklame for immunstøtte. Vær så god, se på dette. For deg som ønsker et immunforsvar som sterkt og i balanse, har vi laget immunstøtte. Hvitløk og beta-glukaner kan styrke og støtte immunforsvaret. Chaga kan balansere immunforsvaret. Løvetannekstrakt kan gjøre at uønskede virus ikke kommer inn i cellene. Vær beredt for fremtiden og bygg ditt immunforsvar nå med immunstøtte. Thank you.
Ja, dette produktet med flere er å få kjøpt i Vision Webshop eller på telefon 32 21 13 14. Og ja, i dag så har jeg jo et quiz-spørsmål til dere som jeg må nødt til å minne dere på. Det er gøy når dere er med og deltar i konkurransen vår. Og i dag så lyder spørsmålet som følger: hva het Josefs to sønner? Så det bare er litt sånn spennende å reflektere litt over Josefs liv, der hvor han, når han var ung, så for seg og fikk store drømmer. Og så var det brødrene hans som ikke var så glad for det. De hadde lyst til å ta livet av han, rett og slett. Det er jo veldig fælt at våre brødre kan være sånn, eller søsken. Det er jo ikke sånn vi skal være mot hverandre. Men han kommer seg gjennom det og blir kastet ned i en brønn i stedet, og jeg tror det var Ruben, i hvert fall en av brødrene da, for de var jo mange brødre, 12, var det ikke det? Så blir han i hvert fall reddet fra døden, og så blir han solgt som slave. Og så jobbet han i hva skal jeg si, regjeringsbygget, kanskje vi kan si, for Potifar da. Og så ble han også der forsøkt lurt av kongens kone som prøvde seg på han, og så fikk han revet seg løs fra det, men ble beskyldt for å ha lagt han på henne, og så ble han kastet i fengsel, og så ble han sittende litt lengre i fengsel også enn det som var ment. Men han fikk muligheten til å tyde noen drømmer der, og det skjer store ting altså i Josefs liv, og til slutt så blir han faraos høyre hånd da. Og det er kanskje det man må gjennom for å nå et stykke. Det kan være karakterformene, at man går igjennom ild og vann, men Gud er med hele veien, og det er ikke alltid vi forstår hvorfor ting skjer. Men, og det vet jeg at du der hjemme også kan ha spørsmål om, men vi må stole på Gud i alle ting og vite at han har fremtid og håp for oss, og hans veier og tanker og planer for oss er mye høyere enn det vi kan tenke ut selv. Så i hvert fall vet du svaret på spørsmålet hva het Josefs to sønner, så finner du det i en av Mosebøkene. Og så er du med, og så sender du inn til 2210, altså med kodord MPD. Og så er du med i trekningen om denne flotte boken, som heter En brann i hjertet. En bok om det å be med lidenskap. Tenkte jeg bare skulle lese litt om forfatteren. Blitt såpass gammel at jeg trenger ha på meg disse brillene. Det var ikke så lett med øretelefonene, men Johannes Hartel, født i 1979 altså, liker å reise, male, komponere musikk og skrive. Etter universitetet fulgte han sin største lidenskap og grunnla et bønnehus i Augsburg i Tyskland. Dette er et sted der bønnen aldri stilner, hverken dag eller natt. Hartel forkynner på kristne konferanser over hele Europa og bor i Augsburg med sin kone og 4 barn. Så en brann i hjertet, altså denne boken med undertittel «Min eventyrlige reise inn i et liv i bønn». Så vær med og hiv deg på quizzen, og så skal vi spille og synge litt. Og denne gangen så går vi til en kjent og kjær fyr for mange av dere som ser på Visjon Norge, en hardrocker som også kan noen fine ballader, Ulf Kristiansson altså, og vi bare ærer og respekterer han for den veien han har gått. Han har kommet igjennom på andre siden, og selv om det har vært vanskelige tider, så vet vi at Gud har vært med. Så la oss kose oss med denne sangen, også fra fordomstid, En liten stund med Jesus av Ulf Kristiansson altså. Ja, En liten stund med Jesus, en nydelig sang, en nydelig låt, og det endrer hele livskursen din, det kan jeg bare skrive under på. Når du har fått et møte med Jesus og setter deg ned også med hans ord, så endrer det kurs, og til det absolutt bedre, må jeg selvfølgelig si. Du får fred på innsida, og du kan oppleve sterke ting, store ting, mektige ting og spennende ting med Den hellige ånd. Og vi skal snart møte en fyr som virkelig kjenner på spennende ting i hverdagen og har vært med på en god del saker og greier der hvor han kjenner, kanskje kjenner seg litt som en Josef. Det er i hvert fall Josef Barkenbom fra Sverige.
Han er programleder nå i Visjon Sverige, og vi skal få bli bedre kjent med han. Noen av dere har kjennskap til han fra før. Han var med og holdt veldig flotte taler på symposium 2023. Og før vi blir kjent med selve Josef, kanskje personen bak talen, så skal vi se på denne talen som han holdt. Han er altså, må være, en av Sveriges mest frimodige unge menn, og selvfølgelig blir det trøbbel av det. Men sett deg godt tilbake og bare hør på hvordan han har, hvordan han formidler. Dette er en tale fra Oslo Symposium som varer i nesten 14 minutter. Så ta deg en kopp kaffe og følg med på denne talen og bli inspirert til å stå opp for Guds ord. Vær så god, Josef Barkenbom fra Oslo Symposium 2023. Takk så mye. Jättekul å være her. Stort takk. Takk for inbjudan. Takk for at man får komme til Norge. Härligt. Kul att ni bjuder in oss svenskar. Det är tacksam för. Josef Barkenbom, som sagt, heter jag. Har haft förmånen att vara pastor i många år. Jag är idag 39 år gammal. Jag började som pastor när jag var 22. Har varit pastor i bland annat Jönköping, i Västerås, även i USA. Och nu senast jobbade jag i en kyrka i Stockholm. Jag är tillsammans och förlovad med en vacker kvinna som sitter här, som heter Stephanie. Vi ska gifta oss om 2 veckor. Så, vi följer Bibeln, så vi är extra glada att gifta oss, om man säger så. Okej, det fattar inte alla det. Men, för ungefär ett år sedan så skulle jag förbereda en midweek-gudstjänst i vår kyrka. En ganska liten kyrka i Stockholm. Och vi hade startat en ny gudstjänst och jag satt och förberedde mig. Vi hade gjort det några gånger. Och fler människor hade kommit. Vi hade sett människor blivit frälsta. Vi hade fått döpa en tjej. Och Gud hade börjat göra lite grejer så här. Och så sitter jag hemma på förmiddagen. Vi ska ha mötet klockan 19.00. Jag sitter vid 11 ungefär och tar en kaffe. Och så kollar jag på Aftonbladet. Och det är inte alltid bra. Så. Men det gjorde jag. Ni vet, den största avisen i Sverige. Jag sitter där och så ser jag ett reportage där man har gått in till pastorer med dold kamera. Och man hade frågat dem vad de trodde och vad de tyckte om att leva ut som homosexuell. Och jag kände ju igen vissa av de här pastorerna de hade gått till. Så här. Och de framställde det som att de höll på med omvändelseterapi. Och helt ärligt talat så har jag hört talas om omvändelseterapi, men jag vet inte så mycket om det. Så. Jag vet att det fattar om att man ska hjälpa människor att gå ifrån att vara homosexuell till heterosexuell och sådär. Och jag har absolut hört om några så här skräckexempel, ni vet, folk som har betett sig illa och dumt och sådär. Och det har hänt i USA ungefär. Det var det jag visste. Och här gick man då in till mina kollegor, vissa av dem jag känner, i själavårdssamtal och frågade, vad tycker du om homosexualitet? Och då svarade de, men de visste ju inte att de hade en dold kamera på sig. Så svarade de vad de sa, och så gjorde man då ett reportage om att de här pastorerna håller på med omvändelseterapi. Och jag visste ju att de inte höll på med omvändelseterapi. Jag visste ju att de bara svarade på frågan. Och en av pastorerna som stod där, satt där, han känner jag till lite grann. Och jag vet att hade man kommit till honom med en kamera rakt upp i fejan och frågat honom vad han tyckte om homosexualitet eller vilken fråga som helst, så hade han sagt rakt ut vad han tyckte. Jag blev då irriterad. För jag tänkte så här, men vänta nu här. Vad försöker de med? De försöker göra de här pastorerna suspekta. Det var det de försökte med. De försökte smutskasta de här pastorerna. Så jag tog upp min telefon. Och vet, jag gillar ju Instagram och håller på och gör poddar och jag syns på Instagram och sådär. Så jag tog fram min telefon och så sa jag så här. Herre Josef, välkommen till Pingstkyrkan på omvändelseterapi. Vi kommer omvända dig till Jesus. Och alla är välkommen, för vi lever i ett fritt samhälle där du kan välja att komma och gå när du vill. Och som vuxna människor, absolut, så får du ju självklart välja vem du vill följa och vem du vill tillbe och vad du vill göra med ditt liv. Så sa jag. Så vi kommer ha en terapi. Det kommer inte vara en one-on-one session, utan det kommer vara massa människor. Det kommer vara en person som står och predikar och talar. Och så kommer det vara lite musik. Det sa jag till min telefon. Och sen sa jag så här, och efteråt så kan du fritt omvända dig till kaffe, te eller saft. Gör vad du vill. Och så tryckte jag på sänd och så la jag upp den på min Instagram.
Och sen hade vi ett underbart väckelsemöte, vet ni. Det var hände, Gud gjorde grejer, folk blev, liksom, fick möta Gud och det var fantastiskt så här. Och sen kom jag hem och tog talaren som jag hade med mig, som jag hade bjudit in, tog han på, gick och käkade, kommer hem, går och lägger mig. Och så vaknar jag upp på morgonen av att det ringer galet många på min telefon. Och jag ser att jag har så mycket notiser, vet du. Och så kollar jag igenom det och ser så här, att riksdagsledamöter i Sverige har twittrat så här. HBTQ-profiler har twittrat om att jag är en hemsk människa som håller på med omvändelseterapi. Och jag vet knappt vad omvändelseterapi är. Men det enda jag vet är att jag gillar omvändelse. Och jag har aldrig själv gått i terapi faktiskt, så jag har inte så mycket koll på vad terapi är. Så. Men jag vet i alla fall vad ett själavårdssamtal är. Så. Och jag tycker själavårdssamtal är bra. Eller hur? Visst är det bra att gå i själavård ibland så här? Visst är det bra att gå till en pastor och fråga vad han tycker? Eller hur? Så jag tänkte så här, det här är ju galet va? Men då ledde det till att jag faktiskt blev arbetsbefriad först. För att det blev för mycket press, tyckte min församlingsledning. Det kom för mycket tryck utifrån, så jag blev först arbetsbefriad. Jag blev bedd att inte komma till kyrkan. Och jag bara, vänta, okej. Okej. Alla är välkomna, men inte jag. Okej. Så. Efter 6 månader så fick jag sparken. Som pastor i den här kyrkan. Jag älskar, ska jag säga, den här församlingen. Och jag älskar, om du sitter här och du är homosexuell. Och lever ut som det, eller du kollar och är homosexuell. Så älskar jag dig också. Och Jesus älskar dig. Jesus älskar den här församlingen. Jesus älskar alla människor. Jag har många vänner som är homosexuella. Jag respekterar dem. De väljer att leva det liv de lever. Så här, jag älskar dem. Så, här. Så jag har inget problem med människor som lever ut ett annat liv än jag. Men det jag har problem med är att när man ska börja diktera vad jag ska tro och tycka. Så jag valde att gå ut med det här. Jag valde att säga det när reporten ringde och säger, vi hörde att du har blivit arbetsbefriad. Stämmer det? Då sa jag, ja det har jag. Jag har blivit arbetsbefriad för att jag gjorde det här inlägget. Och så gick jag ut med det och berättade det. Och anledningen till att jag pratar om detta, varför jag står här idag, det är för att jag tycker det är viktigt att vi snackar om vad som händer. Och det finns 3 grejer som jag tror jag kan skicka med dig idag, som jag vill, och som är anledningen till varför jag talar och säger och gör det här och att gå ut med det här. För jag hade faktiskt kunnat gått ut bakvägen. Jag hade kunnat slutat som pastor, inte sagt någonting. Och så bara så här, gått, vet, inte sagt något, och det hade inte hänt så mycket. Men jag valde att säga någonting. Och jag valde att säga det för att jag tror faktiskt att yttrandefrihet och religionsfrihet är under attack i västvärlden. Och det är dags att kristna och alla som har en hjärna förstår att det är fallet. För när man börjar förbjuda omvändelse så börjar man också förbjuda tro och tal. Och då attackerar man yttrande och religionsfrihet. Så jag tror att den är under attack. Men du vet, jag tjänar ju Jesus Kristus. Och Jesus Kristus, han är faktiskt för yttrande och religionsfrihet. Och därför så måste jag faktiskt prata om det. För Jesus, förstår du, han umgicks med syndare. Han blev till och med attackerad av människor för att han umgicks med syndare. Jesus umgicks alltså med människor som inte tyckte som han, som inte trodde som han och inte gjorde som han. Och han tvingade dem inte att omvända sig. Han sa inte, du måste omvända dig för att du ska umgås med mig. Det sa han inte. Men han sa, du får omvända dig. Du får tro något annat. Du får tala något annat. Du får tycka något annat. Men jag kommer umgås med dig ändå. Och det är den Jesus vi tjänar. Som tror och talar med människor trots att de inte tror och talar som han. Och det är ju grunden för vårt västerländska samhälle. Yttrandefrihet, religionsfrihet. Och jag tror att vi som kristna då, eller om du bara är en vanlig medborgare och bor i det här fantastiska liksom landet, eller i Norge, eller i Sverige, eller i västvärlden. Jag tror att vi måste inse det, att vi ska inte låta någon kunna börja diktera vad vi tror och vad vi talar. Vill du tro på tomten? Gud välsigne dig. Alltså. Jag tror inte på tomten. Men vill du det och vill du starta tomtekyrkan så är du varmt välkommen. Liksom. Så. Men jag kommer inte gå dit. Men du får göra det, eller hur? Och det är fantastiskt. Så därför så
tycker jag det är viktigt att man pratar om detta. Sen är det så, nummer två, det är att jag tror att gudsmän och gudskvinnor faktiskt är under attack i Sverige. Och detta är av frikyrkan. Det finns en cancel culture i kyrkan. Där man vill cancellera människor som är obekväma. Som inte då tycker och talar som vi gör. Eller som gör som man, vissa tycker att man ska göra. Du vet, vi alla vill ju vara populära, eller hur? Eller hur? Det är roligt att vara populär. Det är bra att vara populär. Det är kul att vara populär. Men Paulus säger ju i Galaterbrevet att om jag ville vara människa till lags så skulle jag inte vara Kristi tjänare, säger han ju. Och det är faktiskt i Galaterbrevet han går till rätta med Petrus för att Petrus ville vara judarna till lags. När han var med hedningarna så ville han vara med dem till lags och sen när han var med judarna så ville han vara med judarna till lags. Och så går Paulus ut och så säger han det inför alla. Hallå Petrus, så här kan du inte agera. Därför att du kan inte göra så. Och dessutom säger han, du får med dig andra när du gör det här. Han fick ju med sig Barnabas. Så kyrkan började följa det som var populärt och det som var inne. För att man inte ville vara cancellerad. Man ville inte bli liksom ett mål. Eller man ville inte hamna under cancel culture. Och jag har bestämt mig för att oavsett om folk cancellerar mig så ska jag fortsätta att tro på Jesus, tjäna Jesus, följa Jesus, tala om Jesus. Som pastor så är det faktiskt min skyldighet. Som kristen så är det min skyldighet. Det sista då, varför jag gjorde detta och varför jag talar om detta, det är för att jag tycker att om det här är under attack, då måste jag fightas. Och då måste du fightas. Och vi fightas inte mot människor. Men vi fightas mot idéer. Och vi fightas mot andeförstar, makter och väldigheter, säger Bibeln. Och vi ska be, absolut. Men vi ska också tala. Vi ska be, men vi ska också agera. Det räcker inte bara att sitta och be och säga, hoppas Gud, jag att du hjälper. Och så här. Nej, vi måste också tala, vi måste också agera. Och det är min uppmuntran till dig idag. Tala och agera. Fightas för det du tror på. Och det är dags att vi gör det. Vet, vi följer inte Mesus. Vi följer Jesus. I Sverige vet vi kan vara en mes. Eller så är det något. Men vi följer inte Mesus. Vi följer Jesus. Och när man läser Gamla Testamentet så ser man det gång på gång på gång. Människor fick fatta mod för att bli Guds kvinnor och Guds män. De fick ta sin tro och vara frimodiga och liksom göra vad de kunde. Det var de tvungna att göra. Och det behöver du också göra. Det behöver jag göra. Jag behöver fightas. Men det är inte så kul att fightas alltid. Det är inte så roligt att gå i strid. Det är inte så roligt att tala. Men jag tror faktiskt inte bara att vi ska vara snälla och tysta och bara låta någon annan sätta agendan. Utan jag tror att du och jag är kallade faktiskt att göra en skillnad, göra en impact. När Paulus skriver ett brev till Galatierna och när han skriver ett brev liksom genom Bibeln, vad gör han då? Jo, han kommunicerar ju. Han talar ju. Han säger ju till någonting. Och det är det du och jag behöver göra också. Vi behöver faktiskt kommunicera. Vi behöver säga saker. Vi behöver göra ett avtryck på samhället. För jag tror att när vi gör det, när vi talar, när vi tror, då kommer Gud att agera. Eller hur? Men om vi är tysta och håller tillbaka, så kommer någon annan att tala. Så kommer någon annan att tro på det de än tror. Men jag tror att vi ska tro och tala. Och jag tror att vi ska fightas för det vi tror på. Inte mot människor, vi ska älska människor. Men mot idéer, mot andemakter, mot furstar, mot väldigheter, säger Bibeln. Och vi ska be, och vi ska agera, och vi ska tala i Jesu namn. Stort tack för att jag fick vara här idag och tala till er. Uppskattar er väldigt mycket här i Norge. Uppskattar världen i Norge idag. Och stort tack. Gud välsigne er. Wow. Skulle jag bara säga wow, wow, wow. Vilken tal, måste jag bara säga. Alltså fantastisk. Och när man ser den här, inte pensionerade, men
passionerade, en pastor, en talare med den här personen, this passion for the gospel, for the truth, för evangeliet och för att sannheten skall nå fram. Så ska jag bara introducera er för selveste Josef Barkenbom. Hjärtligt välkommen till dig. Tack så jättemycket. Stort tack. Du Josef, mycket bra har hänt sedan i senaste. Du har ju giftet dig. Grattis så mycket. Ja, tack så mycket. Vi är glada. Tack, tack, tack. Jag har blivit ett år äldre har du också. Nu är du väl 40 eller? Precis. Fyllde 40 för ja, för ett tag sedan här. Ja, så en mogen man alltså. Jag måste bara säga och vi ska inte liksom give away all the details here, men jag vet att ni har också en överraskning i vänta alldeles om några månader. Det stämmer. Det stämmer. Det är jättekul alltså. Fantastiskt. Så de ska bli föräldrar. Ja, vi är glada. Det blir touchdown. Det blir touchdown. Du, den här processen med det du har stått i. Vi vet ju inte hela omfanget av det som har hänt, men jag vet att du förlorade jobben som pastor. Det blev en rättegång. Stämmer inte det? Jo, det stämmer. Det stämmer. Vad har hänt sedan? Ja, sen dess har det väl jag fortsatt göra det jag gör. Jag fortsätter att och podda och predika och intervjua människor och influera. Så det är väl egentligen det som har fortsatt. Eller sen, ja, men sen jag slutade i kyrkan så. Vi håller på att starta en ny kyrka. Sen driver vi vår podd. Både Varför kristen då, som är liksom bara utåtriktad och vi pratar om vad Jesus gör i människors liv, och sen vår podden som jag har som heter Varför dåra, där jag intervjuar mer människor om varför de tror, tycker och gör det de gör. Så det är det jag håller på med. Och de två poddarna, den ene tar sikte på att prata med kristna människor och den andra tar sikte på att prata med vardagsmänniskor, eller hur? Ja, ungefär så. Precis. Min egen podd som jag startade för några år sedan, där jag har alltid varit nyfiken på varför människor tror och tycker och gör det de gör liksom, oavsett om jag håller med dem eller inte. Så därför så startade jag den och intervjuade alla möjliga, både ateister och kristna och journalister och cyklister och alla möjliga som jag tycker är intressant liksom, sådär. Så olika ämnen och sådär. Och sen så har vi ju Varför kristen, som är både en podd och också ett Instagram- och TikTok-konto då, där vi bara egentligen intervjuar människor, både sådana som har blivit frälsta nyss men också sådana som har upplevt mirakler, under och tecken och sådär. Jättekul. Men du, varför blir det bråk, strul, när man yttrar sig om till exempel frågan homofili? Oj, bra fråga. Jag tror väl att det är så här att jag tror ibland att kristenheten inte riktigt vågar att vara obekväma. Jag menar, det var ju så när kyrkan drog igång för många år sedan att den var obekväm, och när väckelserörelsen kom så bara fick den massa dålig press och sådär. Men det är klart att jag tror att det ligger mycket i det att man har blivit van att vara en snäll och god kristen, och när det då kommer upp ämnen som går stick i stäv mot kulturen, så tror jag många kristna har svårt att ta den liksom platsen att säga sanningen, säga det man tror på, för att det blir obekvämt helt enkelt. Och jag vet ju, jag hörte ett intervju med dig för några år sedan där var du, eller det var väl en liten message då på kanske 10 minuter sådär, där var du talade om att du har vänner som lever ett homofilt liv, och jag bara kände faktiskt när du var sannheten, tro i kärlek,
Och jag såg ju och lyssnade hur du pratade om det här temat och jag bara kände den kärleken som du känner av för de människorna. Och så har du blivit beskyld för någonting som är top down, alltså helt tvärtom. Alltså du har blivit beskyld för att vara en som inte älskar människor och det tycker jag det är ganska intressant. Så snabbt som man talar ut sanningen som står i Guds ord så blir man liksom beskyldt för att inte älska människor. Vad har du att säga om det? För när du är full av kärlek och så blir ju det där en väldigt det blir smärtsamt för du vet själv att du älskar människor och så blir du beskyldt för the opposite. Hur kan du förhålla dig till den där beskyllningen? Jag tror man måste gå till sig själv och bara vara någonstans bort, oavsett vad människor tycker så vet jag själv var jag står och vad jag tror och sådär. Så jag tror att det är väl liksom det och där får man ju bara gå till Gud alltså och vara, men att försöka vara sann mot sig själv och men det är klart det är inget roligt att få den stämpeln på sig va. Men samtidigt så jag menar Jesus säger ju det att världen kommer hata er på grund av mig. Mm. Så att det är inget nytt och det så jag, för mig så handlar det väl mer om att här, jag måste lyda Gud mer än lyda människor. Och jag måste tala om vad jag tror Bibeln säger mer än vad som är populärt just nu. Och ja, om folk inte gillar det och vissa inte tycker om det så ja, då må det vara så. Men jag tror att det bästa jag kan göra det är att vara sann mot vad Bibeln säger och att predika det som Bibeln säger. Idag har vi en quizfråga som går ut på vad heter sönnerna till Josef? Josef Barkenbom, känner du dig av och till som Josef i Bibeln? Jag älskar faktiskt att predika om Josef i Bibeln. Jag tycker att den storyn är väldigt, väldigt bra. Jag är nog själv en liten drömmare. Så jag har nog mer identifierat mig med Josef utifrån att jag har alltid varit en kille som har haft liksom drömmar och vill satsa och göra mycket. Så. Men jag tror aldrig jag har tänkt att jag skulle vara en sån som blir impopulär och som blir utstött av sina bröder, om man säger så. Men det har jag ju upplevt nu senare år, så tyvärr. Men jag gillar Josef i Bibeln absolut alltså. Och jag har predikat utifrån hans liv väldigt många gånger. Och vi vet ju att Josefs liv det blir ju det ender ju i seger, alltså jättestor seger faktiskt. Alltså även om han måste gå igenom tunga fängelse, tunga tider och anklager och åklager så vet vi att wow, utgången av hans liv är ju helt underbart och vilken historia alltså. Det är ju verkligen. Nej, det var så ni hade en tävling om vem Josefs söner. Ja, namnet på två söner. Alltså du måste inte säga svaret för att de skickar in och kan vinna den här boken. Okej. Men nästa fråga är Josef. Du jobbar ju nu som programledare i TV Vision Sverige och det är vi väldigt stolt över och dere hade öppning i nya studion i Uppsala för två dagar sedan den 4 juni. Hur känns det? Känns jättebra. Fantastiskt här, alltså jättekul. Kul att få och dra igång, kul att ett sånt support. Det är många som är taggade, många som hör av sig och sen så är det ju en jag gillar utmaningar alltså, och det är ju en utmaning att göra kristen TV i Sverige och nå ut med evangeliet. Det är en utmaning så det, men jag tycker det är väldigt roligt så att och det känns väldigt gott att vara i Uppsala, en bra studio i Uppsala.
De har gjort det jättebra, teamet i Uppsala, att få till det. Så att, känns väldigt bra. Det blir underbart. Jag tänker att du har en väldigt stark tid framför dig och det kommer att ske stora ting, mirakler, under och tecken. Det kommer bara vara en del av din vardag skulle jag säga. Josef, det är ju nationaldagen idag och stort grattis. Hur firar du? Ja, tack så mycket. Jag satt på mig skjorta här nu för det, jag har faktiskt hela morgonen suttit och grejat med min båt för att jag skulle få den att funka till den här nationaldagen. Men den har inte funkat så nu får vi gå på plan B här och göra något annat idag. Men jag har fått på mig skjortan i alla fall och vi ska väl ut och fira det på något sätt. Ja, ja så hur firar ni på nationaldagen? Ja, tanken då var att vi skulle åka ut. Jag har en liten båt i Stockholm som jag har haft lite problem med motorn med. Och så där. Men tanken var att vi skulle åka runt Stockholm och med flaggar och bara fika och se Stockholm från vattnet. Nu blir det nog att möta upp några vänner och eventuellt ute i skärgården, vi får se. Men vi ska hitta på något annat och fika lite grann och vara inne i stan. Det tror jag det blir. Väldigt, väldigt mysigt. Du, tack så mycket. Vi hejer på dig och på er i TV-Vision Sverige och masse Guds velsignelse i allt det du gör och jag tror verkligen att ditt liv det blir som Josefs liv. Det kan vi få lov till att haka på den där lilla mini-profetian. Amen. Yes, kom igen. Tack så mycket och njut av nationaldagen och vi syns en annan gång. Absolut, absolut. Blessings. Ha det så bra. Härligt. Dere, vi skal snart bli mer kjent med Kristina også, hvordan høre hvordan hun feirer nasjonaldagen. Men aller først så skal vi ha en sang, og da skal vi ha Roland Utbult, en god gammel slager der. Da skal gleden bryte fram. Da skal gleden bryte fram. Og en annen person som vi blir veldig glad for å se, det er Kristina Sengsvold, vår nye TV-sjef. Jeg sier det sånn, Kristina, for det er jo sånn du fungerer for oss her på TV-bygget. Hjertelig velkommen til deg, og grattis med dagen. Takk så mycket. Du, aller først, Kristina, bruker dere å feire, du er gift med en nordmann, og dere har jo vært gift i ganske mange år. Det blir faktisk 20 år i november, så at det er 20 år sedan jeg flyttade från Sverige. Jag tänkte det. Och var i Sverige är du fra egentligen? Jag är född och uppvuxen i Kalmar län, Oskarshamns kommun, på en liten by som heter Värnamo. Då tänker alla att det är mitt inne i Småland, men det är inte det. Nej. Det är 14, cirka 10-15 invånare på en bondgård. Där är jag uppvuxen. Wow. Mm. Och så vet jag att du har gått på Livets ord bibelskola i Uppsala i några år och jobbat där också. Ja, det stämmer. Jag gick ettan på Livets ord 84-85, det är redan det andra året som bibelskolan var. Jag kände att Gud kallade mig till att gå där. Och så hade jag ett uppehåll när jag flyttade tillbaka ner till Oskarshamn och så kände jag att Gud sa nej, vet du vad? Det kändes som sista tåget går, du ska till Uppsala och då gick jag där ett år till. Så studerade jag ryska och jobbat med mission i Ryssland i ganska många år ifrån missionsavdelningen på Livets ord. Där jag träffade Håkon. Och han gick också i bibelskolan? Ja, Håkon gick på bibelskolan på 90-talet och universitetet på Livets ord. Då. Och så lärde vi känna varandra. Så fick han kalla sig till att jobba med tv och med Israel. Och så fick han höra om Vision Norge. Och så hamnade vi här bägge två. Ja, och nu är du tv-chef och han driver Israel-kanalen. Det har ju han gjort en stund. Ja. Det är härligt och vi är så tacknämliga för att ha dere bägge två här sån. Mm. Jag bara tänker lite på det. Det är ju stort det med TV, kristen TV. TV-Vision Norge har ju varit operativ i är det 20 går in i det 23 andra året nu. Det är väl det är väl 21 år firade vi i mars ja. Så vi är inne i 22 året. Mm.
Og så vet jeg jo at TV-Vision Sverige har jo også vært noen år, og nå har du akkurat vært i Sverige, i Uppsala, og åpnet mitt studio. Ja, i tisdags hadde vi första livesendingen från Uppsala studion. Det var jättekul. Vi hade alla programledarna samlade i Studio Uppsala. Ketty Demeter ledde kvällen och de andra programledarna var också med så att alla skulle få se vad de kan förvänta sig därifrån. Josef Barkenbom som vi såg här var med och Marianne Rehns, Henrik Junaeus och Stig Junaeus var också med. Och det känns jättespännande som att Gud har en ny start, någonting nytt och rent och härligt. Himlen är öppen och vi är väldigt förväntansfulla vad som ska hända framöver. Oh, ja. Så härligt. Mm. Blir nästan helt rört. Fantastisk, og det er jo så kjekt, som vi sier på norsk, at det ligger i nærheten av den flotte bibelskolen Livets Ord, så der kan man jo bare praie masse vitnesbyrd derfra. Det finnes sikkert veldig mye ressurser i nærområdet. Mm. Ja, nydelig. Ja. Du, hvem er best på å feire nasjonalsdagen? Er det oss nordmenn, eller er det dere? Det var en lett fråga. Ja. Det kan jag säga, alltså vi firade egentligen inte nationaldagen så mycket. När jag växte upp heter det ju svenska flaggans dag och det var inte någon helgdag utan en vanlig dag. Det jag kommer ihåg att vi gjorde, vi såg kungen och drottningen på Skansen och nationaldag eller som firande av svenska flaggans dag så blev det ju så småningom nationaldagen. Man kan gärna äta en jordgubbstårta, äta lite sill till lunch och så, men så mycket mer var det i alla fall inte på min tid. Jag ska inte säga för mycket för nu har inte jag bott där på 20 år. Så. Men jag kan säga att när jag kom till Norge och så 17 maj-firandet så blev jag faktiskt rörd i hjärtat. Det rörde mig väldigt alltså, och se hur vilken glädje man kan ha och fira sitt lands frihet. Nu har ju Sverige och Norge lite olika bakgrund så det har säkert en orsak varför där som där. Ja. Mm. Men vi borde lära oss lite mer av Norge, ja. Ja, men ja då. Vi har ju lite olika kultur och när jag bodde i Sverige det året jag bodde där så la jag i vart fall märke till att deras svenskar har mycket mer spännande matkultur. Det var absolut. Liksom, ja. Det. Jag undrade när jag kom till Norge vad ska jag äta? Fick i affären och tittade och det var van att hitta, det fanns inte där. Nej. Och så äta bara mackor till lunch. Vad är det liksom? Ja, jag var mackor. Ja. Mackor, smörbröd och så är det bröd med pålägg. Ja. Och för de som inte vet vad smörgåstårta är, du nämnde det innan att man kanske firar med någon smörgåstårta. Vad är det för något, Kristina? Smörgåstårta, det är alltså fransk bröd eller sån här loaf som du skivar i skivor och så har du fylld emellan som för exempel ja, tunfiskröra, räkor, majonnäs. Leverpastej och gurka och sen så dekorerar man det jättefint med räkor och ägg och sådär, ja. Och så ser det ut det har man som en fest. Kaka. Ja, det gör det. Det är som en kaka fast med inte så söt utan med salt innehåll då. Ja. Det är jättegott. Mm. Väldigt morsomt och speciellt. Jag såg den där kaka och trodde det var krem, inte sant? Kremkaka som vi är vant med blötekaka här. Mm. Så jag torde faktiskt inte att smaka. Så jag har faktiskt det till gode och smakar på. Men har du inte ätit det? Alltså, man blandar ju majonnäs och vispad grädde då sån i en röra med lite olika fyllningar. Mm. Det får vi pröva en gång här på TV-huset, men i alla fall. Jag har faktiskt haft mig och bjudit på en gång, men det var länge sedan innan du började jobba. Ja, det var sant? På gamla bygget. Mm. Då får vi göra det igen. I alla fall, grattis med dagen. Vi är väldigt glada i dig och stolt av dig och syns det är väldigt kul att du är vår chef. Mm. Tack, Liv. Så då... Bare vet dere det, at Kristina Sengsvold altså har vært her i en rekke år, og den posisjonen hun har her nå, den krever jo en kvinne for sin plass, og det har hun fått, og vi elsker henne, og er glad i henne, og heier på henne, så da vet dere det. Og så vet vi også at hun elsker Israel, både hun og Håkon, og derfor så skal vi spille en sang fra Livets Ord også, som heter Velsigna Israel.
Ja, välsigna Israel. Och vi ska snacka lite mer om Israel siden, men i och med att vi är inne på tema livets ord så har jag med mig en skön norsk jente som har gått på livets ord bibelskola och befinner sig nu i Uppsala. Hjärtligt hjärtligt välkommen till dig Eline Rasmussen. Tusen tack. Ja, nu sitter jag här i Årstaparken, inte långt från livets ord. Du är bara så skön. Du ser nydelig ut och i naturskönne omgivelser där står du och spirer och gror, håller jag på att säga. Eline, hvordan har disse to åren på bibelskolan i Uppsala livets ord varit för dig? De har varit helt livsförvandlande faktiskt. Jag tror inte alltså det finns inte ord för att beskriva vad Gud har gjort i mitt liv genom den här platsen. Og bare se hvordan tro den menigheten Livets Ord har på Gud, og at de tror liksom på Bibelen og hva Bibelen sier. De tror akkurat på sånn som det står. Og det har for meg vært en sånn, det har vært så trostyrkende, og bare det har plantet tro i mitt eget liv. At jeg kan tro at når det står i Bibelen at de syke skal bli helbredet, så kan jeg faktisk se at det står der og tro på det selv, og faktisk selv også fått oppleve det helbredelse gjennom det da, og se på Guds ord, hvordan det står, og bare ta det som sannhet i mitt liv. Og det er noe som virkelig har kjennetegnet livets ord, av den ånden av tro som har vært der. Amen. Og jeg hadde jo deg som gjest, jeg var jo så heldig å få deg til Oslo Live og høre vitnesbyrdet ditt, og vi skal høre litt mer om det, men etter at du vi fikk masse tilbakemeldinger etter at du hadde vært i studio, og jeg selv og flere av de som var der ble også skikkelig trosinspirert. Så det er jo helt tydelig at du bærer med deg den samme, altså det samme DNA-et på en måte, den samme tros... Du bærer med deg troen, rett og slett, og det er noe som er utrolig smittsomt. Så jeg er så takknemlig for å treffe deg og kjenne deg, og jeg tror også på at du har en stor fremtid i vente, fordi dette er jo de tegnene som skal følge de som tror. De skal hive ut onde ånder, de skal tale med nye tunger, de skal ta slanger i hendene, og de, om de drikker noe giftig, så skal det ikke drepe de, og de skal legge hendene på de syke, og de skal bli helbredet. Og det er fantastisk at du, unge jenta fra Kristiansand-området, at du er bærer av den samme tro. Eline Rasmussen, det skjer store ting rundt deg nå også. Avslutningen av det andre skoleåret har jo vært. Og er det noe nytt som har skjedd i livet ditt? Du, det er mye nytt som skjer. Det er mye nytt som er på gang. Jeg går ut av en fantastisk bibelskole, en fantastisk menighet som alltid kommer å være en så stor del av mitt hjerte. Jeg tror ikke mitt kapittel i Uppsala er over. Men går jo selvfølgelig inn i mye nytt, skal hjem til min hjemmemenighet og få en liten ansettelse der. Jeg jobber med ungdom, og jeg ser veldig frem imot det i Oasen kirka i Søgne. Og har også fått meg kjæreste her i Uppsala som følger med meg faktisk til Sørlandet, og vi bare drømmer om å se hvordan Gud bare setter en brand på ungdommer på Sørlandet, og bare drømmer om å se hvordan de skal få det som vi har fått en del av. Vi vil ikke holde det for oss selv, men vi drømmer om å se at ungdom bare skal, som du siterte i Markus 16 der, at det skal bli ord som blir plantet på ungdomshjerter, og at de bare skal forstå at når de går ut og legger hendene på syke, så blir de friske, og at de kan drive ut demoner i Jesu navn, og bare den styrken i tungetall, og alle de her delene som du egentlig nevnte, er noe vi drømmer om å se for Sørlandet. Og hele Norge selvfølgelig. Ja, så flott. Utrolig flott. Så må jeg si grattis med kjæreste, og litt sånn grattis med dagen. Blir det noe feiring der borte? Faktisk i dag så skal vi på en feiring. Vi har også en kompis som har kommet hjem fra militæret, så det blir litt sånn blanding av nasjonaldagen og litt sånn feiring av han da. Så bra, så koselig.
Den helbredelsen som du selv har opplevd i ditt liv, Eline, du må fortelle oss om denne. Ja, først må jeg jo si at, som jeg nevnte tidligere, at det å være her har jo gitt meg en tro for det umulige. Og jeg husker hvordan i veldig mange leksjoner vi hadde på Bibelskolen, så snakket pastorene om just det at, du vet, å se for deg ting i tro, og se for deg bilder i tro. Og det blir noe som jeg synes var veldig interessant. Hvordan ser man for seg ting i tro? Og jeg har jo vært syk i 5 måneder med noe som heter endometriose. Det er en smertesykdom i magen som gjør at man har veldig mye vondt. Og måtte liksom gå med Paragin Forte på meg hele tiden i tilfelle jeg skulle få vondt og sterke smertestillende. Og det har på en måte vært noe som har preget meg over mange år. Men når jeg kom til Uppsala, så var det så gøy å se hvordan folk hadde tro for det umulige. Og folk begynte å hver eneste dag, så mine venner la hendene på meg og ba for meg. Og jeg husker spesielt den ene gangen jeg skulle få operasjon på Ullevål med en av beste legene der på Ullevål. Og var satt opp til operasjon, og vi fikk vite datoen som jeg skulle komme dit. Og mine venner, jeg kom inn i leksjonen etterpå, og det var sånn prayer school da, etter skolen. Og alle bare ba for meg, og jeg husker at når jeg satt der og ble bedt for alle sammen, så viser Gud meg et bilde. For vi hadde jo lært oss å høre Guds stemme på en annen måte. Vi hadde lært oss å se for oss ting i tro. Så jeg så et bilde hvor jeg selv lå på et operasjonsbord, og det var leger rundt meg. De lette etter endometriosen i magen, for den operasjonen jeg skulle ta var egentlig å fjerne endometriosen. Jeg så et bilde hvordan jeg lå der på operasjonsbordet, og de lette, men de kunne ikke finne noe. Og jeg husker det, jeg var i juni i fjor, og jeg gikk rundt til alle mine venner og sa, mark my words, i desember når jeg skal ha den operasjonen, så kommer jeg til å være helbredet. Og jeg var bare så sikker, Gud hadde gitt meg en så sterk tro. Og så kommer vi til desember og hadde operasjonen der. Og legen kommer inn i rommet dagen etterpå og skal fortelle hvordan operasjonen gikk, og hva de fant, og liksom hva de hadde tatt ut. Og før han rekker å sette seg på stolen, så sier han, vi har funnet noe i din mage som bare kommer fra endometriose. Det er et betent slim. Men det finnes ingen endometriose igjen i din mage. Det er bare et bevis på at du har hatt det. Men det finnes ikke der. Og har hatt ingen plager siden det, og vært 100% helbredet. Så det er jo fantastisk, rett og slett. Helt utrolig og helt nydelig å høre. Og jeg vet at det du forteller, det er med å skape tro i de som hører og ser på. Eline Rasmussen, det er noe du brenner for også, det med tro og det med helbredelse. Er det noe du kjenner at Gud har lagt på hjertet ditt, at du liksom skal formidle helbredelse ved tro? Ja, det tror jeg veldig, altså det tror jeg veldig sterkt på. Men jeg tror ikke det bare er noe som er min kallelse. Jeg tror, som det står i Markus 16, så står det, dette er tegn som skal følge alle de som tror. Og jeg har bare vært så heldig at jeg har vært på en plass hvor det er noe som de tror på. Hvor det har vært noe som er så, så sterkt i de sin tro. Og liksom lederne her på Livets Ord har bare plantet det ned i mitt hjerte. Det jeg ønsker å gjøre er jo å plante det ned i andres hjerter og ta med meg bare det som jeg har fått. Men jeg tror ikke at det er spesielt bare for meg. Jeg tror at det er for alle troende der ute. Og jeg tror at livet med Gud blir så mye mer spennende når vi våger å trø ut på vannet og følge det som faktisk står i hans ord da. Veldig herlig å høre og skjønne deg. Jeg skal ikke oppholde deg lenger, men kan du ikke avslutningsvis be en bønn for seerne våre, lytterne våre i dag, Eline, og så skal jeg slippe deg videre ut i den svenske nasjonalfeiringen. Absolutt. Kjære Gud, jeg bare takker deg for alle seere som ser på i dag. Jeg bare ber om at du skal få møte dem.
jeg bare ber om at ditt ord bare skal bli lagt i disse hjertene med tro, at de skal forstå at ditt ord er det som det står, at de skal forstå at ditt ord er levende i dag, at de skal forstå at når det står at alle dette er tegn som skal følge alle troende, så skal det bli lagt på disse hjerter, at de skal gå ut og legge hendene på syke, at de skal få del av ditt bønnespråk, at de skal få se mennesker bli satt i frihet. Jeg bare ber for alle der hjemme. Jeg ber også for de som sitter syke der hjemme. Hvis du er syk, så kan du bare legge din hånd der du er syk akkurat nå. Kjære Jesus, jeg bare takker deg for de som er syke der ute. Takk at du har sagt i ditt ord at du helbreder. Du har sagt i ditt ord at de som er syke, de blir helbredet i det du døde på det der korset. Så jeg bare befaler all sykdom og forlater menneskene som sitter der ute og ser på. Jeg bare ber for din fullstendige helbredelse, og jeg bare velsigner Norge i dag, i Jesu navn. Amen. Amen. Tusen, tusen hjertelig takk. Jeg er sikker på at dette er ikke siste gangen vi ser og hører noe fra deg. Eline Rasmussen, hjertelig tusen takk for at du ble med her på Midt på dagen i dag. Og må Gud velsigne dere der borte i Sverige, så gleder jeg meg til neste gang vi treffes. Tusen takk. Ha det bra. Ha det bra. Ha det godt, og nydelig å høre unge mennesker som går i tro og går inn for å dele det med sin neste. Vi skal høre Livets Ord Youth Conference fra i fjor, og da er det med sangen Jeg står. Da rakk jeg å ta litt vann og drikke. Dere, vi har jo masse flotte programmer her også på TV Visjon Norge. Og et av de programmene som hvertfall jeg er litt stolt av, det er jo Oslo Live da. Og jeg har funnet fram en artikkel på websidene våre, altså nettsidene våre, når du går inn på visjonnorge.com. Så hvis du gjør det ja, nå eller senere, eller, så finner vi denne artikkelen. Skal vi se. Der, ja. Og så går man enda videre. Se der, ja. Og der er det programmet som skal fremvises i lørdags, ja. I lørdags, så bare tar det på svensk. Der har vi hatt besøk av Hananya Naftali, og det har vi planlagt. Så de var her i forrige uke, Hananya Naftali altså, og hans nydelige kone India. De var på Norges besøk i 4 dager. Og min kjære kollega Tom Omdal, han har jo, i hvert fall på Midt på dagen denne uken, så har han, jeg tror det var tirsdag, så intervjuet han blant annet Annbjørg, som hadde vært vertskap for Hananya og India i Myssa bedehus. Og det var jo Nils Bueng, en finnmarking, som brakte de hit, altså hentet de på flyplassen og besørget turen. Så det var en stor glede å ha de iblant oss, for å si det på godt norsk. Det blir et flott program. Programmet vises som sagt på lørdag klokka 20, som vanlig sendetid er. Og like etter så skal vi her på Visjon Norge fremvise en dokumentar. Og det er en dokumentar som heter Screams Before Silence. Det er en dokumentar om det som skjedde under den 7. oktober. Og vi vet jo mye om det, og det blir gjenfortalt både fra ofre og fra pårørende til de som er gisler og noen som ble drept, og noen som overlevde. Men det blir en sterk dokumentar, så få med deg den dokumentaren. Den er altså da etter Oslo Live på lørdag. Den begynner klokka 22 og varer en times tid. Og nå skal vi se en liten kort promoteringsfilm på denne filmen Screams of Silence. Vær så god, se på denne. Sexual violence should never be used as a tactic of war. Yet more than 6 months after October 7th, too many continue to ignore and deny the horrors inflicted upon women by Hamas. The documentary Screams Before Silence shares testimonials from released hostages, first responders, survivors, experts, and those who bore witness.
I am haunted by their faces. I am horrified by the pain that lingers for those who survived and overwhelmed by what happened to so many who are no longer here to tell their own stories. We cannot allow politics to obscure the truth, and we cannot afford to look away any longer. This is not about picking a side, because rape is never resistance. Ja, en alvorlig dokumentar der altså, som å få sett til lørdag altså. Jeg pleier jo alltid å ønske deg som har enten bursdag, eller navnedag, eller bryllupsdag, eller forlovelsesdag, eller fått deg kjæreste, jeg vet ikke, men jeg ønsker deg hjertelige gratulasjoner med denne dagen, torsdag 6. juni altså, så gratulerer med dagen! Hurra for deg som fyller ditt år. Ja må hun leve, ja må han leve, som de sier på svensk. Det passer veldig bra. Og i dag det Gustav som har navnedag, og Gyda som har navnedag. Gustav svensk, ut av ordet gaut, pluss ordet staff. Og gotlending betyr egentlig det. Ja, svensk, ja. Og Gyda, det utifra Gudrid, som norrønt for Gud, og Frider, som skjønnhet. Så hjertelig gratulasjoner til deg, enten du heter Gustav eller Gyda, eller du bare feirer dagen med en liten tårta og en fika, eller hva enn. Da skal vi i alle fall høre hurra for deg. Hurra for deg som fyller ditt år, ja deg. Yes! Gratulerer altså! En annen som trenger en, og behøver en gratulasjon, det Hans Fredrik Hansen fra Råholt. Du har svart riktig på de to sønnene til Josef, og det Manasse og Efraim. Så utrolig bra at det har vært mange som har vært med på quizzen i dag. Kjempegøy! Du vinner denne flotte boken. En brann i hjertet, min eventyrlige reise inn i et liv i bønn. Min eventyrlige reise, altså, inn i et liv i bønn. Og jeg synes det flott. Det kan bli som et åndelig eventyr. Det å kunne reise inn i bønnens verden og komme enda dypere på Herren Jesus Kristus. Så hjertelig gratulasjoner til deg, altså, Hans Fredrik Hansen fra Råholt. Ja, må han leve. Det ikke lenge igjen av sendingen. Som sagt, følg med oss på Oslo Live på lørdag. Se også og få med deg denne Screams of Silence, denne dokumentaren. Og da gjenstår det bare for meg å velsigne dagen deres i Jesu navn. Og takke for følge. Må Gud velsigne deg rikelig. Tusen hjertelig takk for oss. Dagen.